helt enkelt dratt på fåren en mer exotisk päls. Och var det kommer ifrån, det tror jag att jag har med sedan barndomen. Där jag drömde mig iväg till andra landskap. Det var inte bara jord och moldiga päror, utan det var lite annat. Jag kommer ihåg att vi prenumererade på tidningen Land. Och om jag såg ut genom fönstret på Fårö så var det klapperstensåkrar och ganska grått landskap. De här fårskallarna förföljer dig? Ja, de gör ju det och har gjort länge. Men det kan man också gå tillbaka till barndomen egentligen. Va? Man hade fåren in på sig. Fåren var ju en väldigt viktig ingrediens i det fåröska landskapet. Och man var ju som en fåraherde. Och det var ju viktigare att vara i fårhagen än på skolan eller hemma. Utan där var man stationerad. Men trä är ju ett varmt, levande, lätt material. Och så sen är det just att tälja i trä. Det är väl egentligen det mest simpla man kan göra inom konstvärlden. Men det spelar ingen roll. Det är nog bara jag och Döderhultarna som gör det. Möjligtvis att det satt någonting där i att jag ville gärna hålla ämnet i händerna. Och så sen att man kunde vrida och vända på det så man såg det från alla håll och kanter. Ju mer tredimensionellt kan man ju inte få det än att man liksom kan lyfta åt det. Men sen har du samlat lite virke ifrån får också som du vidareutvecklar. Jajamensan. Det började jag redan på 70-80-talet och samlade vrakved. Svartek från gamla skoter som ligger på havets botten och så när stormar strömmar och stormar där, när den börjar rycka den där gamla skroven så rycker det loss bit för bit och sen så kastas de upp på land. Den här utställningen den kallar jag för Via Svansjön. Och det menar jag så här, det är liksom inte till för Via Svansjön jag menar, men man skulle kunna tolka det så. Därför att det kommer ju på Bergdalen så kommer det ju skulpturer och målerier från Fårö med. Men det här med Via Svansjön, det är ju precis som att man passerar någonting som är lite hemlighetsfullt och heligt. Man stannar inte till, utan det är ungefär som man åker tåg. Man passerar någonting och så upptäcker man någonting som man inte riktigt kan identifiera. Min far var ju träskulptör. Och vi fick ju hjälpa han att skala vindpinade einar och sådana saker som han sen gjorde skulpturer av. Möjligtvis att det satt någonting där i att jag ville gärna hålla ämnet i händerna. Och så sen att man kunde vrida och vända på det så man såg det från alla håll och kanter. Ju mer tredimensionellt kan man ju inte få det än att man liksom kan lyfta åt det. Tälja i trä och så låta liksom mina kroppar få växa fram. För det
intresset av att skapa kropp i både djur och människor. Det är väl det som är, jag tycker är väldigt intressant. Men sen gör jag ju också betongskulpturer. Inte så många år egentligen, men kanske 6. Och jag gjuter ju i betong och jag har ju gjutit mycket i silikonformer och sånt. Och dockan är ju i sig en silikonform. Sen började med att jag hittade ett antal dockor på soptippen. Och tänkte, det här ligger ju massor med fina silikonformer, så jag tog hem dem. Stöpte betong i dem och förlöste en helt annan karaktär, en helt annan själ än den var. Och det var så jätteintressant så att jag bara fortsatte och gjuta i ett år utan att visa dem och så. Sen hade jag ju min första utställning med dockorna på Växjö konsthall. Jätteroligt att jobba ihop med Kai här, så att det... Har du mycket sådana här separatutställningar? Jo, men det har vi ju hela tiden, va? Så att det är ju vi har ju permanenta samlingen, men en utställningsverksamhet som rullar hela tiden, så vi byter ungefär varannan månad byter vi utställningar. Och då är en blandning mellan så kallad samtidskonst och äldre och döda konstnärer, så att det är en mix av det.